Jag ställer mig en fråga. Vad är omanlig TV då? Mm. Can you take that again, Anders, please? Yes, vad är omanlig? Vad är omanlig TV? Thank you. Yes, and I'm standing here in the northern eastern uptown in the north of the Gaza Strip, and it's a total devastation. It looks terrible. There's almost no one left, and trees are flying like toothpicks. It's absolute catastrophe, and the rain is still pouring down. The water's running over, and the only one standing here is Mr. Dolphin. How do you feel? Yes. Thank you, back to you, Anders S. Nilsson. Tack så hemskt mycket. Men du, ska en sån här kanal innehålla mycket sport? Ja, det tror jag är viktigt. Ja. Att man, det är sånt som grabbar gillar. Okej. Okay. Men vilka sport är det då? Ja, det blir väl vanlig sport. Ja. Och sen så lite... Och sen lite annan sport. Men du, vad är de absolut bästa ingredienserna på en kanal för män? Ja, det är såklart det. Hålla på att röva och ta från andra. Nej, det är skallepär, det gillar inte jag. Men jag tror inte. Ja, du tror, okej. Okay. Nej, men är du gullig och källar upp på rummet och hämtar mina röka? Peter Magnusson!